Jag heter Johan Lundén. Jag är professor i informatik med inriktning mot lärande vid Göteborgs universitet. Jag jobbar på institutionen för tillämpad IT. Jag studerar hur teknik förändrar förutsättningar för lärande och kunskapsutveckling i olika sociala praktiker. Så jag har gjort detta i en mängd olika sammanhang, såsom sjukvården, högre utbildning, arbetsliv, men också i grundskolan. Jag leder en forskargrupp som arbetar med lärande IT och där de allra flesta tittar på skolans digitalisering på olika sätt. Jag är också ordförande för en forskarskola om skolans digitalisering som startade nu hösten 2018. Där vi fortbildar nya forskare med de här kompetenserna och där vi också gärna tar emot nya doktorander. Forskarskolan är nationell så det finns över hela Sverige lärosäten där man kan ansluta sig till som doktorand. Jag tror att skolan behöver beforskas mindre orienterat mot innovation och mer orienterat mot beskrivande kritiska studier. Forskningsinriktningen i Sverige har ganska länge orienterat sig mot att bygga nya saker och prova nya saker. Det vi ser nu är att skolan digitaliseras i första hand av elever själva. Vi behöver förstå mycket mer om elevernas egen teknikanvändning och den teknik de tar med sig till skolan. Jag tror skolan skulle ha stor glädje av att inte i första hand fokusera på individ och teknik och individens lärande, utan titta mycket mer på klassrummen som sammanhang och skolan som verksamhet. Jag tror att på den nivån tror jag man skulle ha stor glädje av den typen av forskning som jag och vi bedriver.